Välkomna tillbaka till ett till avsnitt av GTA Online. Idag ska vi köpa lite nya bilar. Vi pratade om det förra avsnittet. Vi ska köpa en Dubsta. Det är den enda bilen som är bestämt än så länge. Sen ska vi kanske sälja någon bil. Vi ska se hur vi ska göra med det. Men det är en grej som vi stötte på förra avsnittet. Vi stod i mitt andra garage uppe i Del Perro, tror jag det heter. Jag ska kolla så att det heter det verkligen. Det är här uppe, ja. Det är Del Perro, precis. Jag gillar det området, jag gillar mitt hus där. Men, och där uppe har vi ett garage. Och i det garaget så står en bil precis här, som inte stod där förra avsnittet. Jag vet inte vilken bil det var. Alltså, jag vet verkligen inte vilken bil som inte var där. Och vi ska upp och kolla vilken bil det inte var. För jag har typ glömt bort en av mina bilar som jag äger. Och det känns jättekonstigt. Så vi måste gå upp dit, kolla vad för bil det är. Och sen sälja några bilar. Så var den här raden, ska vi kolla. Min Akuma, den kommer jag inte sälja. Min Bullet sitter säkert ett tag till. Jag kör den fortfarande, jag tycker den är rätt nice. Den här bilen ska ingenstans. Min Huntley S. Nej, vi ska ha kvar den ett tag till. Jag kommer inte säga att den kommer sitta här för evigt. Det tror jag definitivt inte. Men det är möjligtvis att den gör det. För jag tycker om att köra, jag tycker den är schysst. Min Sand King, jag gillar den jättemycket. Jag bytte fälgarna på den här om dagen till och med. Men den är grym på alla sätt och vis. Men nu ska vi köpa en Dubsta idag. Och det är också en offroad-bil. Den är såhär 6 däck istället för bara 4 som den här har. Varför bilar 4 liksom? Sjukt ohippt och bara 4 däck. Shit, fattar inte folk kan köra bilar som bara 4 däck liksom. Det är pinsamt, inte det. Så vi ska köpa en riktig taskförlängare med 6 däck. Den kommer vara grym. Den går oss på typ 250 000 va? Jag tror man måste vara level 100 för att köpa den också. Så att det är lugnt, vi är nästan dubbla det. Men sen de här bilarna, jag tänkte lite på det. Jag funderar på att sälja den rosa och den gula. Då får vi två till platser. För att ärligt talat, jag kör, vi kanske borde sälja den gröna och den rosa istället. Och så sätter vi den gula där då. För ärligt talat, jag kör aldrig de här två bilarna. I alla fall den gröna och den rosa, de jag aldrig kör. Och jag tycker det är nice ändå att ha den här svarta garaget och sen de här regnbågsfärgade bilarna. Men jag vet inte. Jag vill inte bestämma något än. Och vi kommer definitivt ta det som det är nu. Med en sida svart och en sida färgglatt. I ett tag till, ett bra tag till liksom. Så att oroa dig inte för det. För jag misstänker i alla fall att det är någon som tycker om den här bilen. Förutom jag. Jag är typ såhär jätteglad för att jag har dem. De är coola. Men i så fall så är det bara 3 stycken regnbågsfärgade bilar. Istället för 5. Så vi får se hur det blir med... Det där är inte bra. Jag ser någons entity som står här utanför. Säg inte att det är någon jäkel som är ute där och lurkar. Som jag offer. Det här är ju min entity! Hej på dig, vad gör du här? Det här är ju min bil! Vad gör du här kompis? Det står ju till och med L22 på den. Åh, vad gulligt! Men vad gör den här? Well, jag klagar inte. Hej på dig. Hej på dig bilen. Jag var orolig för någon annans bil som bara sitter där ute med sig off the radar liksom och väntar på att jag ska kliva ut ur garaget och sen bara BOOM! Shotgun rätt i ansiktet. Men så var det inte. Det var bara min bil som stod ute och ville säga hej liksom. Jag vet inte vad jag håller på med faktiskt. Vart är jag på väg? Jag är på väg till mitt garage och jag ska hitåt ska jag. Så vi behöver över här. Noise. Nej, vi kör mina Akuma nu. Det här är en speciell Akuma. Den finns inte i spelet. Coolt va? Jag är så jäkla cool. Jag har bilar som inte ens finns i spelet. Eller motorcyklar. När de släppte förra uppdateringen, High Life, så släppte de 1.13 var det. Så gjorde de någonting fel, för de släppte flertal bilar med som man kunde köpa som inte hade tak. Alltså de hade ingen sån här, de hade, det fanns ju typ så här, säg att det finns en, jag har ju min röda bil. Den röda bilen har både ett mjukt tak, eller så har den ett hårt tak, man kan säga välja. Det mjuka taket, här är det, nej det finns en variant som har mjukt tak eller inget tak. Och jag hade tur nog för den som hade inget tak, för förut kunde man inte bestämma vilken variant man ville ha liksom, man bara hoppas på det bästa. Och jag hade tur att köpa den på första försöket och få den... den utan tak. Men så gjorde de i alla fall sen att man kunde köpa både med mjukt tak och utan tak. Så här finns två olika varianter liksom. Och i och med det så, jag tror de satte body value heter det, satte de till 0. Av någon anledning så var det någon jäkla idiot där på Rockstar Games som klantade till sig och satte alla fordons body value till 0 liksom. Det var bara typ så här en eller två dagar. Men jag hann i alla fall. Och det betyder att den här motorcykeln, den här Akuman, den har egentligen typ en liten sån där windshield där framme. Den har typ en baklykta här bak och något sånt avgasrör. Men när jag köpte den och den hade body value 0 så har den inget av det liksom. Den är bara så här, den är typ halvfärdig liksom. Den är jättekonstig, men jag tycker den är sjukt cool. För den är så jäkla ren. Bara helt svart liksom. Ingen, är det någon kille som kommer och ska försöka döda mig? Nej det är inte. Jag bara drog fram minigunnen för säkerhets skull liksom. 1968.
Han är rätt gammal fis ifall det här är en riktigt gammal fis. Men ifall han är hans födelsår. Han kanske är snäll då. De flesta som är den åldern i GTA Online är schyssta. Han kanske inte kommer skjuta på mig. Kommer du skjuta på mig? Du kommer inte det va? Hej hej! Hej hej! How you doing? Skjut inte mig snäll. Oh yeah! Picking up chicks! Jag har flickvän i GTA! Hon är min. Nu ska vi köra någonstans på upp något jätteberg och bara ta med henne dit. Det hade varit säkert klockrent, men det tänker inte jag. Ska visa henne mitt garage. Ska visa henne mina leksaker. Det låter jättekonstigt. Men så jag har alla från den här koman med body value 0. Det går inte att få tag på den längre för de ändrat om det misstaget väldigt snabbt. Det var bara typ någon dag eller något. Så de ändrade det misstaget väldigt kvickt. Nej just det. Okej, så jag hade ingen bil här eller? Eller? Det måste vara så. Kolla här, jag ska bara spela lite gitarr eller airsuit för det. Vänta, kom igen. Jag gör det. Jag bara står där och bara fingrar loss liksom av mitt imaginary synth. Jag bara liksom på Rihanna i bakgrunden nära. Så att jag har i alla fall en body value 0. Den ska ingenstans. Jag tycker den är grym. Men i alla fall, det är coolt. Lite coolt att den bil som inte finns i spelet. Så här har vi min orangea bil där borta. Den är grym, den ska ingenstans. Min vita bil, ska den någonstans? Nej, det ska den inte. Min entity? Ja, tror inte det. Centauron, ska den någonstans? Nej, det ska den inte. Och min Bugatti, den sitter säkert ett tag till. Och så kommer man ingenstans. Röda bilen, ska den någonstans? Jag vet inte. Den kanske ska det. Nej, stick inte mitt garage upp i den här bilen. Jaha, hon ska upp i lägenheten. Coolt, jag följer efter det. Hon kollar mina bilar bara kanske. Men den röda bilen, det är den jag funderar på att sälja. Det är så att vi får så jäkla mycket pengar för den. Men man har fått en 950 köpt den för. Så jag kanske får en 500 för den, hoppas jag. Det vore för rätt grymt. Den här Massacron ska ingenstans. Den här bilen, jag funderar på att sälja den faktiskt. I så fall så skulle vi sälja den här P, vad heter den? Turismo R heter den. Jag glömde bort totalt vad den hette förra avsnittet. Den heter Turismo R, den är rätt schysst. Men jag kör den aldrig faktiskt. Jag, alltså kolla hur många superbilar jag har. Jag har liksom 1, 2, 3, 4, 5. Det går inte, det är för många liksom. Och sen så är vi säkert någon annan i andra garaget liksom. Det är för många superbilar. Och ifall jag ändå aldrig kör Turismo liksom, så varför kvar den? Den är så dyr dessutom, den är jättedyr. Det kostar 750 000 tror jag. Jag vet inte hur mycket vi får för att sälja den, men jag kan hoppas på en 300 plus liksom. Och vi behöver ju pengar, vi har 7000, det är ingenting. Så i så fall skulle jag sälja röda bilen. Jag vill inte sälja den, jag vill verkligen inte göra det, men jag tror vi måste det. Eller måste, behöver inte, men vi kan alltid köpa tillbaka den annars liksom. Kan man sitta här och bara röka lite bon liksom? Tar det inte, nice. Shit, vad mysigt vi har här. Min alldeles egen flickvän i GTA. Vad bra det känns. Han bara bubblar på här galet. Tar lite på honom. Så att i så fall skulle vi sälja en röda. Jag vet inte dock, jag vet verkligen inte. Det är surt, det är lite jobbigt. Men wow, what the heck. Vad händer? Ja just det, jag är hög. Kan något med det jag gör? Shit, vad allting ser konstigt ut. Vem har mixtrat med färgerna i spelet? Vad händer med ljudet? Wow. Finns det några roliga grejer jag kan göra? Jag kan röka lite mer. Ja, det är bara vanliga sig. DJ. Hur funkar den? Kan man dubbeltrycka på den? Yes, det kan man. Eller? Hur får man nu? Det är bara dubbeltrycka två gånger va? Nej, man kanske inte göra den när den är full. Eller hög. Hur länge ska den här högheten? Vad heter det höghet? Hur länge ska man vara stone där egentligen? Varför sitter du bara där? Asakor, kom, sitt bredvid mig. Här. Så sätta sig jättelångt borta liksom. Kom igen, sätt dig lite närmare. Jag kanske inte kan göra det. Så att, ja. Nu hör jag ljudet börjar komma tillbaka som allt. Färgerna ser fortfarande skumma ut. Börjar mitt rus lägga sig där. Jag vet inte. Eller? Jo. Nu är det vanligt va? Nu är det vanligt. Nice. Grymt rus. Det var inte så jättekul men det var det. Alltså shit vad det här är awkward.
Jäklar vilka stora skor du har på sig. Vad har du på sig för skor? Vad är det för något? Jag ska kolla för att jag kan göra min DJ-grej nu. Yeah, det kan jag! Grymt. Grymt, han bara gör den verkligen överdriven. Coolt. Jag tror hon sitter och tittar på TV så hon kan inte se mig. Nej, det kan. Hej, hej, kom, följ efter mig. Hitåt. Vi ska in i min bil. Jag ska inte ta det någonstans konstigt. Nej, kom. Yeah, vad gjorde hon för någon? Hon gjorde rock. Jesus. Salut. Följ efter mig, hitåt. Hitåt. Vi ska in i garaget. Vi ska föra henne. Enter garage. Vart är vi ska ta henne någonstans? Vi ska ta henne någonstans, coolt. Jag vill, vad finns det för kul grejer att kunna visa henne liksom? Vi ska köra min romantiska bil. Allt det bästa för min GTA-flickvän. Hoppas hon kommer ner nu. Kom hit! Kom hit! Kom till, kom till! Kom! Slängde hon en slängkyss av mig precis? Kan också göra det. Blåkiss! Oh shit, vad det här är dåligt! Vad gör jag för något? Det här är så jäkla weird att det inte finns! Det är säkert någon sån här gammal gubbe bakom på andra sidan. Det var typ kanske till och med weirdare ifall det var någon brud, men oavsett. This is creepy, och vi måste få slut på det. Jag ska göra slut, men min GTA-gubbe är inte bra på att göra slut, så att vi ska göra slut, men inte med ord. Utan vi ska döda den Ice. Jag är ledsen, lita inte på främlingar. Vart ska vi? Vi ska döda den någonstans. All right, hur ska vi döda den på bästa sätt? Högt berg tänker jag på, ett bra högt berg liksom. Och så bara drar vi fram med kniv och bara slice. Det är klockrent, perfekt, så ska vi göra. Jesus, vad hände precis? Vad var det där? All right. Så att vi kan. Jag vill ha en typ en övergiven stuga någonstans liksom. Vart kan. Och jag tror vi är ett perfekta stället. Vi får köra rakt upp hitåt. Så kommer vi komma till till sågverket. Är den heller. Oh my god, nej. Nej. Du får inte förstöra det här, personen i jetplanet. Crystal Fire, felstavat. Du får inte förstöra det här. Vi är ute på en romantisk. Shit, jag kanske borde byta låt. Finns något romantiskt. Romantiskt. Åh, oh, den här är perfekt, det här är bästa romantiska låten. Nice. Yeah. Det här är klockren. Så att vi måste. Jag försöker, det är en bro va? Jag försöker tänka hur det ser ut. Det är nästan, precis vid Chiliad ungefär. Jag ska bara tuta så att de vet att jag fortfarande sitter kvar och inte är någon värsta zombie som bara kör bilen någonstans. Hon måste tro på det här. Hon måste tro på det här. Så att det förbi bron. Bron kommer alldeles strax. Och då så kommer vi komma till några jäkla sågverk, är det va? Jag tror då ett singleplay-uppdrag man körde där sent i slutet mot spelet. Så körde man det singleplay-uppdraget och det var så jättecreepy. Man skulle typ åka dit någonstans och rädda någon snubbe. Jag tänker inte spoila något, men man gjorde det i alla fall. Så jag tänker att vi sticker dit, hittar någon sån här mörk törn liksom. Det är perfekt att det är natt dessutom. Wow, nej, inte in i. Lever hon? Hon lever. Min bil gör inte det dock. Så då sticker vi dit liksom. Nice, ännu mer romantisk låt. Så att sticker vi dit, parkera bilen lite långsamt liksom. Och så kan, ifall inte hon stiger ut ur bilen, så kan vi tvinga henne ut ur bilen genom att låsa den. Då kliver hon ut. Så sätter vi kniven rätt in i henne, det är perfekt. Och sen så gasar vi därifrån. Jag kommer antagligen att ta livet av mig efteråt. För att, ja, reasons liksom. Jag kan inte leva mig själv efter att ha dödat en kvinna som litar på mig. Min GTA-gubbe inte. Så att jag tror det är planen. Det är en bra plan, jag gillar planen. Den är sjukt spontan. Hon kommer inte veta någonting. Eller så vet hon redan om vad som kommer ske redan nu. Det hade varit så jäkla klockrigt ifall hon hade varit svensk eller något. Och så hade jag min mic på i spelet. Så hade jag hört allting. Det var så jävla weird. Och så när vi kliver av där liksom. Så man drömmer fram en kalashnik och bara. Och så är allt slut. Det hade varit så jäkla klockrigt. Men tyvärr så har jag mutat min mic. Och jag tveksamt ifall hon är svensk eller inte. Det kan vara han. Ice 1968. Ja. Det är, här är bron, ja. Här är bron. Det är en rätt medelålders gubbe nästan. Inte riktigt, men. Jo, nästan.
Eller så har vi den här... Det här kanske är ännu bättre. Här nere så har vi en liten brygga här nere till vänster, ser ni. Vi skulle kunna gå ner dit. Jag bara tutar så att du fortfarande vet att jag är kvar här. Shit, vad långt vi kör. Hon kommer undra, jag tror hon kommer tro att något är på tok. Jag hoppas inte det. Wow, drifting! Tokyo Drift! Rätt in i minibussen, jag klarar mig. Och här är det, här är det. Här är det, ja. Precis här fram någonstans. Vi är precis på väg till det nu. För jag vill inte döda henne mitt bland alla bilar och sånt. Det måste vara... Är det in här, då? Det är in här, ja. Åh, perfekt. Åh, perfekt. Åh, ja. Det här kommer vara så bra. Okej, nu letar jag efter ett mörkt ställe. Vi släcker lamporna också för att jag är lite extra creepy. När vi sätter på dem för att det såg ändå creepy ut. Här uppe är det. All right. Det här är perfekt. Det här är så perfekt. Det här är så... Här då. Här är stället. Här är stället. Herregud. Herregud. Förlåt mig! Slice and dice! Jag litar inte på dig. Men jag kommer alltid älska dig. Åh nej. Han dödade precis en kvinna. Oh no. I can't live with myself. Vad har jag gjort? Förlåt bilen. Förlåt bilen. Förlåt. Jag klarar inte det här. Nej. Jag dödade henne. Jag dödade henne. Åh nej, vad taskigt. Vad taskigt. Nu ska vi klara oss. Jag tror hon spånade där borta igen. Men säg ingenting för hon är död. Fan. Det gick som planerat, det där var sjukt nice. Jag skulle säga vad glad jag blir. Men det är lite weird, för jag vore glad. Jag är bra, min gubbe. Han är för cool för flickvänner. Han har inte tid med flickvänner. Han bara, han måste ha tid att skjuta folk liksom. Han skulle inte ha det med flickvänner. Han skulle så här, försöka gå iväg och skjuta någon. Och så bara ringer någon på telefonen och bara, hej, vill du gå till Klockenböll idag? Man har inte tid med det liksom. Jag är ute och skjuter folk, jag är ute och snor jetplan. Shit, vad den här bilen passar perfekt för att göra det här uppdraget med mördaren. Det var så klockrent att det inte finns. Den är snygg bilen, jag vet inte så den för sig. Men jag vet inte. Det där gick bra. Jag kände mig som det gick som det skulle gå liksom. Grymt. Nu blev det inget bilsäljande i avsnittet. Fan vad dålig stil av mig. Jag visste inte om att vi skulle träffa en flickvän. Jag trodde inte det. Jag skulle gå in dit och sälja lite bilar. Vi har i alla fall bestämt vilka bilar vi ska sälja, så det är ju en fördel. Det är väldigt bra det. Massa kranar här. Shit, vad creepy det låter. Så helt mörkt och så bara massa kranljud. Vem är som sköter de här? Inte kranar för det, bara massa maskiner. Vem är som sköter maskineriet här? Oh, vad creepy. Creepy. Någon som jobbar natt. Jobbigt. Men så det gick bra, så vi ska sälja bilar den här stadiet. Ursäkta återigen för att jag inte gjorde det den här gången. Men flickvännen kom i vägen. Nu är hon död och allt känns perfekt. Jag känner mig som en ny människa efter att ha dödat lite kvinnor. Jag dödade mig själv efteråt. Så att det är liksom oacceptabelt beteende. Kom igen, även i GTA liksom. Även i GTA så är det oacceptabelt beteende. Det är märkligt det där. I alla fall, tack så hemskt mycket för att du sitter på avsnittet. Vi får se om vi hittar någon annan flickvän någon gång. Kanske till och med en kille, jag vet inte vad min GTA-gubba för smak när det kommer till sånt. Men jag vill inte veta heller. Men den här bruden var inte rätt för oss. Hoppas hon träffar någon annan när hon är i himlen. Eller vart hon än är. För jag lovar, den där Ice 1968 där borta. Det är inte han, det är eller hon. Det är någon... No, you didn't! Hon satte en bande på mig. Jag skulle också ha gjort det. Adjö, värld! Hejdå!